Jag har precis tagit emot ett hotfullt samtal från någon tok som ville ta över hela TV-huset. Om du inte säger upp dig genast och låter mig ta över kommer jag förstöra TV-huset och få SVT Barn nedlagt. Ja, men med Sommarskuggans buskrafter så skulle det kunna få katastrofala konsekvenser. Nu behöver vi bara den sista pusselbiten. Sommarskuggan. Du ser ett nytt avsnitt av Sommarskuggan varje lördag här på SVT Barn.